Då är äh, 40. <laughs> 13 och 40. 16 och 24 är klockan. Det där för jag är så där. Okej. Okay. Eh, <laughs> Nog med det. Vi skulle sätta in eh, en S delare eller med X. Så är den här blir så här 8 x blir det. Plus 4. I är lika med 3. Det är vår ekon. Varför det? Därför är den här exakt samma som 8 multiplicerat med en s. Plus 4 multiplicerat med en t ett dividerat med t är lika med 3. Så den här, jag, den här delen. Jag hoppas att ni ser min kursor. kursor är... Eh, Nt blir y och den här blir det x. Det är därför det blev det så. Och då har vi 2x minus 8y är lika med negativt 3,75. Med elimination så säger jag att vi kan eliminera x genom att multiplicera den med negativt 4. Så har vi 8x plus 4y är lika med 3. Så har vi negativ... Eh, vad blir det? Negativ 8x eh, plus 32 i är lika med är positiv 30. Nej, 7,5. 7,5 plus 7,5. 15. Så har vi... Den här blir noll nu, så har vi 36 i är lika med 18. Dividerat med 36, dividerat med 36. Då har vi i är lika med en halv. Det vill säga här, eh, det vill säga i är lika med n, t, så multiplicerar vi med t multiplicerar med t så har vi t i är lika med ett och dividerar vi med y. Så t är e n, n dividerar med i, Okej, okay. det är viktigt. Det är samma sak med, med x senare. då, Okej, okay. jag skriver här en gång till 8x plus 4y är lika med 3. Då har vi 2x minus 8y är lika med negativt 3,75. Om jag vill få bort y så multiplicerar jag det här med 2 så får jag 16x adderar det med, med. 8y är lika med 6. Sen vi har 2x så drar vi med 8 i. Eller lika med. Negativ 3,75. Och det här är 0. Så har vi 18x. Eller lika med. 6 minus. 6 minus 3,75. Då blir det 2,25. 2,25. Då är vi där med Dvd med 18 så får vi x är lika med dvd med 18 så får vi en åttondel egentligen. 0,125 så det är... 0,25 12,5. Yes. Det vill säga att s är lika med en dividerat med x. Så en dividerad med en åttondel är lika med åtta. Som ni har lärt er när ni skulle dividera bruktal. Det vill säga, vi har också... så s nu då är lika med åtta och i, om jag kan bara kanske ett t menar jag. T här. Jag kanske gör en liten ruta här för T. T är en dividerad med I. och T är en halv äh, I är en halv så en dividerad med en halv så ger oss två. Så t är lika med två. Eh, en fråga. Kan man lösa den utan att göra den som de har gett som anvisningar? Ska vi titta? Om jag multiplicerar den här med 2, med så får jag 16 s plus 4t Nej, 8t dividerat med t är lika med 6. Och sen vi har 2s 8 med 3 är lika med negativt 3,75. Den här blir 0. så har vi 18s är lika med negativt 3,75. Multiplicerar vi med... Nej, förlåt. Det var fel nu. Det blir 2,25. Eh, multiplicerar vi med S, då placerar vi S så får vi S ni 18 är, är lika med 2,25 S. Dividerat med 2,25. 2,25. Så får vi förhoppningsvis S är lika med dividerat med 2,25 så fick vi 8 och det krånglade med min med min dator. Så. Ja. Som vi, som jag har sagt, vi fick s är lika med åtta som vi fick också på den förra, förra gången. Då. s är åtta. Ska vi titta också om vi kan få t uh, som blir det Två då. Okay. Men vi förlänger den här med negativ fyra uh, uh, då. Så får jag åtta dividerat med s plus fyra dividerat med t är lika med tre. Så får vi också negativ åtta s dividerat med s minus 32 dividerat med 10 är lika med eh, 15. Adderar vi den, den här är 0, så får vi negativ 18 dividerat med nej, 28 dividerat med t är lika med 18. Nej, förlåt. Den här blir positiv. Och så är den här datorn krånglar till så tappar man greppet. då. Här är 32. Och den här blir 36 nu. 36. Multiplicera med 10 där. Multiplicera med 10 så har vi, den blir 1. Så vi har 36. Den här är positiv också, förlåt. Eh, är lika med 18. T. Dividerat med årton, Det här är positiv som gick så. Dividera med 18. 18. Så får vi... Ni förstår nu. T är lika med 2. Som vi har fått innan. Så för att följa, det är okej. Okay. Men ni, kunde, ni måste kunna förstå också att man kan göra på annat sätt.